det gäller oss. Andra racehelgen för säsongen. Lite ovanligt att börja så här tidigt på Gelleråsen. Nu är det då Gelleråshoppet heter det. Och, ja, man tänkte så här, ja men det blir väl lite folk och så. Men det är galet med kallet. Jag tror att det var 120-200. Det är jättemånga som kör i alla fall. Så. Alla klasser typ i hela Sverige här. Mycket danska, norrmän, holländare. Ja men kanonloppet är bra, men det är kul när det är så mycket racing. Jonas är här en dag, två dagar tidigare än vanligt nästan ju. Ja, en dag i alla fall är det väl, eller ja, det kanske blir, jag kommer ju på practice-dagen. Ja, exakt. Ja. Så att, ja, men då får vi med kvalet där, det har vi aldrig direkt fått förut, vad jag vet i alla fall. Nej, jag tror inte det. Så att, ja, men det blir ett moment till, för det är ändå kvalet som är det spännande, eftersom det är då det kan skilja sig mycket, placeringsmässigt och så. Jag var nyss ute och kollade Redfell-kvalet till exempel, V8-kvalet igår, så. Nej, men det är riktigt spännande att se just kvalet. Jag alltid gillar det. Ja, men det är väl time attack rötterna lite som kanske gör att man gillar det där kvalmomentet. Nej, så att det blir, vi körde två träningar igår och så är det en träning och kval idag. Ja, så det är, vi kör två gånger per dag, så det är ganska chill mot i vanliga fall. Men det är varmt, så det är bara att dricka mycket vatten, vätskeersättning och sitta i AC:n. Och sen ladda upp för de två gångerna man ska. Det är lite annan bansträckning också. Ja, exakt. Vi kör gamla banan. Och jag vet, jag får inte till det alls. Jag gillar den nya. Nej, men vad ska jag säga, den här är kul. Men när du kommer ut där, det är liksom som att komma ut på en fotbollsplan. Liksom. Man bara, vart ska jag köra nu? Nej, jag har inte riktigt hittat hem på sista kurvan än på de två första passen. Men det blir bättre och bättre. Tycker inte vi har någon superlinje än eller något sånt. Vad har mer hänt sen sist då? Ja, men bilarna går. Ja, men vi får det på den här. Ja, men där vi pratade om, ja, men i förra videon på Anderstorp, att det blev tank istället. Och sen den här matthjulen. Så det är snyggt. Väldigt känsligt. Typ. Den svarta är känslig för rep och lite så. Den här gula mot däckrätter och så. Det viktigaste är att det är snyggt. Inte praktiskt, så har det alltid varit. Sen, ja, men drog till med de här röda. Tyckte det var lite näsblod av det liksom, så att det. Jag vet inte om vi har förklarat det i någon video, men att du alltid har den röda detaljerna och Mattias kör blått. Ja, men exakt. Det är för dig mycket enklare att hålla koll för alla. Dels andra bilar, men sen, ja, men även alla mekaniker och så ute på honom. Ja. Ja, men startnumret kan vara svårt att se från längre håll, så att då så är det ju enklare att se en färg. Ja, vi har även bak. Ja, men de här. Ja, de så här och ja, mindre detaljer som gör stor skillnad. Ja, men det är lite så. Nej, jag tänkte att de blir färgade bak när man ska få de här på vingarna. Ja, just det där också. Ja. Man kan alltså lacka in något här. Riktigt smidigt att lacka in något. Jag får göra det här provat en gång, det var inte smidigt. Nej, jag tycker att blanka blev jävligt bra. Ja, det är coolt. Är det? Sen att det matchar lastbilarna. Ja, precis. Så kommer man inte påverka en smak också. Det blir också blanka. Det blir en helhet och allt. Ja, men det kommer bli jättebra. Men, ja. Då är det 30 minuter kvar ungefär. Typ till vi kör. Ja. Vi åker ut om en kvart. Ut och bomba. Nej, man vill gärna göra det bra i den här sista träningen. Då, det är den startpositionen som gäller utifrån. Det var väl en miss på Anderstorp sist när vi åkte någon long run där på den stinken. Ja, men vi aldrig satt den riktigt snabbt där. Ja, jag ska försöka ligga med. Verkligen peta in ett bra varv där så att man inte behöver vara med gröten. Liksom. Det blir bättre flyt lite längre fram. Mindre chans för att någon innan har gjort någon miss. Liksom. Men skulle du säga att den här banan är svårare att köra om på än Anderstorp? Den är ju rätt smal ändå, eller? Alla svenska banor är svåra. Det är klart det går ju uppåt IS liksom. Ja, med gamla, ja, med hårnålen här. Så allt går ju. Men det är ju risk att två bilar får lite poleringsskal. Det är väl, ja, men det är den risken där i Sverige idag. Det är som att åka Monaco utan murar överallt. Det känns ju så liksom. Det är jättelite. Ja, det är lika för alla så det är ingen skillnad. Men då är det träning då, snart. Sen ser vi vad vi hittar på idag. Det är ju faktiskt inte det.
Sundahl som sätter 1.03,4. Följa senare i eftermiddag. Jag ser att det kommer att på början. Göra sig redo och gott folk för helgen. Första race. Vi har alldeles strax Ballerud med. Superfan! Yes, I know. Yes. Yes, hur gick träningen då? Bra ändå. Alltså fart bra, resultat. Det är väl bra, men det är fortfarande... Ja, man vill ju upp några placeringar, men det var ju sjukt tajt. Så det är väl som det är liksom. Det är inte mycket att göra åt. En tiondel liksom ifrån lite bättre. Ja, men det var mitt personbästa på den här banan i alla fall. Bara så att det är 3 nya. Det är väl ändå snabbt liksom. Ja, det är snabbt. Ja. Så det var väl bra träning. Mm. Men om vi tittar kameran så där nu så ser vi hur det ser ut nu. Och det är kval här om lite drygt 25 minuter. Mm. Så jag tror det kommer torka. Kommer ingen mer kommer det torka. Men det är fortfarande så här, hur ska man göra liksom? Ska man chansa att gå ut på slicksen jättetidigt eller ska man spara på dem? Liksom? Det är lite chansning nu. Men ni får välja det? Ja, man får ju gå ut på slicks i det här också. Så det är ju lugnt. Ja. Ja, men det har regnat en hel del här emellan. Alltså, ja, det var galet. Alltså, det var ju skifall här länge. Det är klart, det är ju blött. Men det torkar rätt fort också. Nu är en annan klass ute och kör och så är det en till emellan. Och sen... Nej, jag har ju sagt att vi går för det på slicks tidigt. Vi får se vad de andra har för plan. Ja, nu är det väl... Ja, nu är det regnpurka på. Ja. Men det går att byta på grid eller liksom i line-up där också. Alltså. Ja, men det är bra. Det är bara egentligen köra kvalet och... Ja. Det blir spännande, alltså jävligt spännande. Ja. Med tanke på att hur sjukt tajt det var förut. Så. Jag vet inte om det var 6-7 bil. Ja, 6 bilar inom några 10 var. Och 11 bilar inom sekunden. Så det är ändå tajt alltså. Men är det någon annan som hände med kval? Eller vet träningen som var liksom värt att nämna? Annars det flöt på ganska bra va? Ja, tycker jag. Det var varmt i bilen kan man säga. Det måste ha varit typ 27 grader eller något. Ja, utomhus ja. Ja, utomhus. Ja, i bilen man var helt färdig där alltså på sista varvet. Nej, ja. Men roligt är det liksom. Ja. Det är bra. Nej, nu ska vi ut och åka. Då ses vi efter kvalet. Riktigt jävla bra kval. Ge järnet för den här regnveckan ett varv, sen kan man åka hem liksom. Typ så här, när de är nya, då är de riktigt bra. När de har gått 2 varv, då kan man typ slänga dem, för det går inte att åka fort på dem. Alltså. Ja, hur gick det där kvalet då? Ja, jag har gått och grävt upp mig redan. Nu ska vi köra omtagning, det har vi aldrig gjort förut. Det här är den första omtagningen. För den första är jag så jävla arg på, så att det går inte att vara. Nej, det var väl inte det. Det var väl lite stereo-ljud och grejer också kanske.
Yes. Nej, men besvikelsen är enorm. Det är sådär, liksom, sådana här kval är ju luriga. Alltså. Ja, men det är svårt att man inte vet vad man ska åka ut. Man vet det, pusha när däcken är kalla. Det vet man, ändå gör man inte. Så att man är dum i huvudet. Det är typ så det. Och sen när de har gått två varv, då är det bara att glömma. För de är fan... Ja. Ja, det är sån smör i en stekpanna liksom. Mm. Men för att lite rättvis också. Men vad fan, det var... Var det bitvis blött på banan och bitvis torrt? Det var väldigt upptorkande då när vi direkt kom ut. Det var det är jättesvårt att bedöma någon fart eller någonting sådär. Liksom, när man inte har någon delta gå efter eller man har sin bra delta liksom, på slicks. Men på regnet har man ingen aning vad som är bra i upptorkande. Liksom. Så du ser lite vad de andra åker, men det är fortfarande jävligt svårt. Liksom. Och sen då när det är one lap hero liksom, typ på däcken. Och då gäller det att sätta alla bronspunkter och inte fucka någonting liksom. Och vi börjar väl pusha ett varv för sent och då är det så halkigt, man vill pusha av överallt liksom. Men du hamnar nia? Ja, exakt. Och så blir nio i båda racen? Ja, jävlar vad det ska racas imorgon alltså. Så jag tror, alltså, racen kommer bli galet roliga. På pappret i alla fall. Sen får vi se, kan ju inte lova något men... Hur gick det för de andra då? Är det liksom... Man har ju Kjell och Albin framför mig liksom, i våran klass. Det är bara att köra om dem liksom, i två gånger. Det är inte svårare än så. Nej, det blir lurigt. Alltså. Det är svårt att köra om på den här banan. Och det är många andra snabba som också står jävligt dumt på griden. Liksom, som också kommer vilja klättra uppåt. Det kommer, det kommer ges möjligheter av det också tror jag. Ja, när det blir tågåkande liksom, och så att det går att smita med och sådär lite. Nej, så blir det jävligt spännande. Ja, men kul. Ja. Hur ser ni det så då? Och så kan du gå och gräva den där gropen så. Ja, jag ska fan gå och gräva en grop jävel alltså. Gräva ner regndäcken åt mig själv. Nej, då ska vi vara glada. Ja, ja men det är en dag imorgon också. Ja. Nej, fan det är inget kul alltså. På en till fråga. Har du lärt dig någonting? Har ni som team lärt dig någonting? Av det här? Ja, alltså... Jag kör när regnäckorna kalla max första varvet. Typ så, som jag visste innan och så ändå gör man inte. Så att, ja, senil är man också. Nej, jag vet inte. Man blir trött på sig själv liksom, när man inte fattar bättre. Ja, men det är inte alltid så jävla lätt. Det är inte. Mm. Ja. Mm. Det är bra. Men som sagt, race imorgon. Tack och bra om till det.